Loppsborgsskolan, A.T. Lindgren. Det här är Peter och Lena. Peter är 7 år och går i skolan. Där har han en fröken. Han har också en läsbok, en räknebok, en skrivbok och ett penskriv med fina blyertspennor. Lena är 5 år. Hon går inte i skolan och hon har ingen fröken. Och det vill hon ha. Jag vill också gå i skolan, säger Lena varje dag. Lena försöker låtsas att hon har en fröken, men det skulle gå ännu bättre att låtsas om hon visste precis hur det var i skolan. Och tänk, en morgon säger Peter till Lena, skynda dig och klä på dig, så ska du få följa med mig och se precis hur det är i min skola. Då blir Lena glad och tycker att Peter är snäll. Här dricker du choklad och äter smörgåsar. Sen går du till skolan. Peter har skolböcker med sig. I den har han sina skolböcker. När du ska gå över gatan måste du vara försiktiga. Det kommer så många bilar. Först ska du titta till vänster och sen åt höger och sen till vänster igen, så du ser till Lena. Men Lena tittar bara till Peter. Vilken tur att Peter valde sig ut. Snart är du framme vid skolan. Det är nästan inga barn alls på skolgården. För Lena och Peter har gått hemifrån alldeles för tidigt. Det är bara 2 pojkar som har kommit. Det heter Bo och Jan. De spelar kula på skolgården. Peter vill också vara med. Lena får bara se och stå och titta på, för hon kan inte kula. Men Peter vinner en fin glaskula som ser ut så här. Den ger han till Lena. Det här är en bra skola tycker jag, säger Lena. Det kommer allt fler och fler barn. Allihop undrar vem Lena är. Det är min syster, säger Peter. Hon vill också gå i skolan. Snart ringer klockan och då går alla barnen in, Lena också. Äntligen får Lena se hur Peters fröken ser ut. Och Peter berättar för fröken att Lena är hans syster. Hon vill veta precis hur det är i min skola, säger Peter. Det var roligt, säger fröken. Välkommen, lilla Lena. Lisa heter en flicka som går i Peters klass. Men hon är inte i skolan då, hon har till halsen. Lena får sitta i Lisas bänk. Hon låtsas att det är hennes egen bänk. Det hänger en rad påse längst fram. Den har Lisa sin gymnastikkläder i. Lena kan inte låta bli att kolla lite i bänken. Och där är det så fint för det är så mycket saker. Lena låtsas nu ännu mer att det är min egen bänk. Första timmen är i matematik. Peter får gå fram till tavlan och räkna ut hur mycket 6 plus 4 plus 1 är. Det står någonting skrivet på tavlan. Pelle gratuleras på födelsedagen, står det. Det har fröken skrivit, för Pelle har födelsedag idag. Det är Pelle som har den röda tröjan. Sen blir det rast. Alla barnen går ut på gården. Flickorna hoppar hage. En flicka som heter Inger säger till Lena, vill vara med och hoppa hage? Ja tack, säger Lena. Pelle som har födelsedag går fram till Peter och säger, jag tycker det är larvigt att ta med små barn till skolan. Det är inget vidare snällt sagt för att vara på en egen födelsedag. Peter blir arg och börjar slåss med Pelle. Det slåss alldeles kolossalt. Lena blir så ledsen och rädd, men hon törs inte visa det, för det skulle nog inte Peter tycka om. Som tur är så ringer skolklockan just då. Nästa timme har vi hembygd. Fröken visar barnen en liten uppstoppad fågel som ser ut så här. Kan ni se vad det här är för fågel, säger fröken. En lärka, säger Bo. En svala, tror Inger. Men båda är fel. Då räcker Lena upp handen, fast hon egentligen inte går i skolan. Jag vet, säger hon. Det är en bofink. Bra på Lena, säger fröken. Och Peter skyndar sig att berätta att det finns bofinkar på tomten där han och Lena bor på landet om sommaren. Och då säger Pelle att det bor svalor under takpannorna där han bor på landet. Och Jan säger med en gång att det kommer en huggorm in på trädgården där han bor på landet. Och där finns en stor krusbärsbuske. Och så har vi en katt på landet, säger Jan. Men nu håller vi på med bofinken. Och så spelar hon en grammofonskiva för barnen. Där man hör en liten bofink kvittra. Lena tycker att hembygd är roligt. När det blir frukostrast tar Peter med sig Lena till matsalen. Jag hoppas att vi inte får fisk idag, säger Peter, för han tycker inte just om fisk. Men vilken tur. Det blev ingen fisk utan pannkakor med lingonsylt. Lena får sitta bredvid Peter och äta pannkakor fast hon egentligen inte går i skolan. Jag skulle kunna äta 100 pannkakor, säger Inger. Jag skulle kunna äta många 1000, säger Bo. Men jag skulle bara kunna äta en liten, liten fisk, säger Peter. Lena vill också säga att hon skulle kunna äta många 1000 pannkakor, men det törs hon inte. Och det var nog bra att Bo inte åt 1000 pannkakor. För barnen har gymnastik på skolgården strax efteråt.
Och hur skulle det gå om Bo skulle hoppa kråkor och köra skottkärra med 1000 pannkakor i magen? Gymnastik är det allra roligaste ämnet i skolan, säger Peter till Lena. Och Pelle visar henne vilka stora muskler man får av gymnastik. Han har visst glömt att han tycker det är larvigt att ta med små barn till skolan. Lena sitter och tittar på när barnen är gymnastik. Den sista timmen i skolan är det läsning. Då får Lena låna en läsebok av fröken, men hon kan förstås inte läsa än. Birgitta får läsa högst först. Mormor är rar, läser hon. Sen är det Peters tur. Men Peter sitter och tänker på någonting annat och följer inte med. Och när fröken ropar på honom blir han rädd, så att han nästan ramlar i bänken. Men Peter, sitter du där och drömmer, sig fröken? Nej, jag bara tänkte på en sak, säger Peter. Hur gör man egentligen en rund plåtburk? Det får vi ta reda på en annan dag, säger fröken. Nu läser vi. Sen är skolan slut. Men först sjunger barnen Jag må leva för Peter som har födelsedag. Och sen säger fröken slut för idag. Tack för idag, säger barnen. Här går Peter och Lena och alla barnen hem. Och så blir det kväll. Peter sitter och läser en rolig bok. Lena sitter mitt emot och läser en bok som hon fått av mamma. Hon pekar i boken och läser Mormor är rar. Åh, vad du är dum, säger Peter. Det står inget ord om mormor i den där boken. Det där är om en ekorre ju. Det gör detsamma, säger Lena. Jag läser som jag vill och nu vet jag precis hur det är i din skola.